Den här övningen vill jag att vi tränar på. Låtsas att det är, till att börja med, låtsas att det är två spelare. Det är en röd och en grön spelare. Så du kan ta den här korgen sen. Och att du står och tränar på en och bara skickar ner. Där, i riktningen mot konerna. Och det som funkar för mig är ju att du har hammargreppet. Mm. Och om man inte vill bli trött i armen så kan du bara flytta upp den lite grann. Så här. Men hammargreppet är ju perfekt att kunna köra stöt där. Och aldrig låta bollen studsa i marken och så vidare. Utan ta den direkt som en liten forehandvolley. Vill du testa? Ja. Jag kör 8 bollar. Och bara mata, precis. Där. Så det här, har du två spelare som spelar och så kan det vara två som väntar bakom, men att det inte är några långa väntetider. Men det bästa är ju, om du har en grupp på 4, att du har 3 spelare som står. Vi byter plats du och jag. Och bara träna in det här. Och kolla på tempo. Att det blir den. Och att du bara fortsätter ungefär samma tempo. Försöker hålla igång den. Där. Nej, så att det inte blir precis, att det inte blir 1, 2. Och så får han vänta 3. Så blir det orytmiskt. Bara försöka hålla samma tempo. Så det gäller ju att plocka med vänsterhanden. Ja. Att du känner att där har du bollarna. Och kunna göra den och plocka. Och du har ju stora händer så kan ju nästan, du kan ju ta 3 eller 4 bollar åt gången. Så du har, eller så, 3 kanske funkar. Mm. Testa. Nu har du tre spelare på banan. Så försök hitta ett skönt tempo och kör. Och det här är någonting som alla tränarna ska kunna. Bra, snyggt. Så att man kan ställa upp massa olika måltavlor på banan. Vi skulle till exempel kunna flytta fram dem så att vi gör så här. Att om du går över och så ställer du den där röda konen mitt i banan. Korgen på vänster sida, att det blir lång, mitten, kort. Eller hur? Den, lång, mitten, kort. Bara försöka hålla sig någonstans i närheten av konerna. Lång. Och kör, så att de inte får vänta än. Där. Ja. Och 2 runder till. Och samma tempo. Och sista. Bra, schysst. Tack. Så att beroende på hur många elever du har. Och ibland är det så här olika nivåer i grupperna så att en del är mycket bättre än de andra. Att de inte nödvändigtvis måste stå och spela mot varandra, utan vi som tränare har massa bra matövningar. Ja, så de får spela på sin egen nivå och träna på sin egen utan att utmana någon. Så det är bra om vi tränare kan bli väldigt bra och påhittiga med massa olika övningar. Jag brukar gilla använda det vi kallar för pannkakan. Så att med pannkakan som hjälp, när du ställer upp dina elever och hjälper dem och visar greppet, lite forehandgrepp, inte hammargreppet, utan vrider över. Och att du lägger pannkakan på stekpannan. Nu är den ju helstekt när den är så, men om vi säger att den är halvstekt eftersom den är vinklad så. Att kan du få eleverna att vrida över pannkakan, behålla den. Och när du kommer bakom här, skicka iväg den. För kan du göra det, titta hur racketen ligger. Den lutar neråt. Om racketen ligger så där, vi kallar den för Gustav den 5, den gamla kungen som spelade. Han hade den här träracket och så skickade han iväg bollen. Så blev det ju en fösning av det hela. Så han spelade ju så och så blev det. Som bäst blev det en sån där boll som kommer in. Men att vi kan lära våra elever att kunna vinkla till racketen. Så om du är min elev just nu och ställer upp det och låtsas att du ska spela en forehand. Då ställer jag mig så här. Att vi lägger den där
och du känner att du har fåran greppet och den är lite vinklad. Och att, precis, och att du med vänsterhanden, lägg vänsterhanden på, att vänsterhanden får guida tillbaka racketen och så slänger du bort pannkakan när du kommer bakom. Bort med den, bra. Och så ligger du, ligg kvar. Bra, att du känner, där ligger du där. Och den får ligga kvar så, så att du kommer rätt. Och nu kan du svinga. Pang. Där har vi den. Bra. Du är tränare, kom på den här sidan. Så att du är tränare, du kan lägga ifrån dig racketen bara. Och så tar du en boll och så ställer du dig här ungefär. Det här är ett jättebra sätt att få spelarna att träna forehand. Du vinklar den här stolen mot tränaren. Och så låter du spelaren få göra den här pannkaksgrejen. Så att det blir den här halvstek där de sitter ner och gör den här där. Och när de har slängt pannkakan, då kastar du en, droppar en boll till mig. Perfekt. Boom. Och så måste de fånga den. Och det som händer här nu är ju att racketen ligger i power position i rätt vinkel. Vänsterarmen är ute här. För den vill du inte ha här borta. Den ska du aktivera. Ja, vi testar igen. Vänta tills pannkakan bort, studs ut. Och när du ser att eleven har klarat av det här, då får de ställa sig upp och behålla den positionen. Släppa, svinga. Vi kör igen. Och så får man se till att stolen är kvar när man sätter sig. Där. Så den får gå dit, den får gå dit. Boom. Nu kan jag ställa mig upp. Och avsluta. Så det, det är ju ett sätt att göra forehanden mindre komplicerad. Vi byter plats. Får du testa? Ja, gör det. Så att du tar forehandgreppet, sätter dig och ser till att du har fötterna i marken så du har väldigt bra balans när du ställer upp sen. Ja. Ja, skicka bort den. Ställ dig upp. Vi håller. Ja, precis. Och skicka. Vi gör det igen. Vi behöver inte plocka upp pannkakan. Vi bara låtsas att det... Men börja med racketen framför dig lite grann. Och så får du vrida tillbaka. Kör. Där. Vänster handen mot mig. Där. Plocka. Upp. Skicka. Igen. Och de som vill börja bli duktiga på det här. De får ju nästan. När de sitter ner. Släppa bollen och ställa sig upp på den. Då aktiverar du benen också. Ja. Där. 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 Igen. Så om du kan släppa bollen. Vänta. Sätt dig ner. Att du sitter kvar i power position. Men du släpper bollen. Du kan kasta den uppåt. Och sen ställer du upp. Nu. Och kör där. Bra. Och då känner du det. Det är mycket som händer. Samtidigt. Men att det underlättar ju när du tar en sak i taget. Man får undvika det här som vi kallar för information overload. Man säger så mycket grejer på en gång. Då blir det svårt att ta in det. Men att man kan ta en grej i taget. Att börja bryta ner det med att börja träna på den här pannkakan dit utan boll. Och sen träna på sitta ner och göra den och fånga. Och fånga. Och sen kanske nivå 3 eller nivå 4. Att du plockar ihop allting på en gång. Ja, precis. Det är på hundaffären eller djuraffären som man hittar dem där. Jag kan ju visa upp den till, för Peter. Den har många namn. Kallar för hundslungan eller pastasleven. Men den används ju till att låta hunden få springa 4 gånger längre. Om vi sätter en boll i den där och så får du visa hur den funkar. Och du ställer upp det som om du vore en servare. Så att fötterna först. Ja, bara skicka iväg den. Ett kast. Och du kastar som du normalt gör. Precis, igen. Ja, och stå kvar med den. Och så håller du upp armen. Så det är ju en kaströrelse. Och du sträcker upp armen. Där du vill ha träffen. Vissa vill ha träffen någonstans. Var vill du ha träffen? Där, bra.
Så det viktiga i den här positionen, när du ska kasta iväg den, är att du frigör handleden. Nu håller jag fast dig här. Och så vill jag bara att den här, precis, att du bara vinkar, slappna av med den, fortsätt. Så den här vill jag ha lös. Nu skakar jag dig lite grann här, bra. Den ska vara lös. Där. Och får du till den snärten, precis där, vid träffögonblicket med handen upp. Det är då du får kraften i serven. Så avslappnad handled, kaströrelse. Mm. Där var du lite stel, utan se till att du får, den får sticka iväg. Mm. Kommer du se sen på repriserna att du stannar, utan piska, piska. Piska. Det här är bättre. Vi byter. Se om jag kan klara det här. Ja, så att det blir i det här läget. Kan du hålla kvar elevens handled här. Och bara se till att det här. Att den frigörs. Där. Så att det blir servrörelsen. Där. Skicka. Och jag vet inte om det syns kanske sen på videon. Att när du är klar här. Boom. Och det är just det som vi måste få våra elever, att de förstår att det är en kaströrelse. Att du kommer till den här positionen. Att staven är rakt upp, den får inte smälta. Utan det är ett stearinljus som kommer där. Och vägen dit, en del går den vägen, en del går här nere. Och det får man ju bestämma själv, eleverna får bestämma själv. Men hit måste staven. Så det blir den. Och sen kaströrelsen på den. Där. För att det här är jätteviktigt när man tränar serve. Att dina ögon är var någonstans när du kastar upp bollen. Där har du racketen i handen. På bollen. Är ögonen på bollen eller någon annanstans? Visa. Det här är det största problemet många gånger med servarna. När de har problem med uppkastet. Var är ögonen? Var ska de vara? Du säger... Okej, om du skulle kasta en snöboll på mig. Tittar du på snöbollen eller tittar du på mig? Ja. Om du skjuter ett skott i basket. Om du skjuter ett skott i basket. Tittar du på korgen eller tittar du på basketbollen? Korgen. Om du ska kasta upp en boll, tittar du på bollen eller tittar du dit bollen ska? Ja, dit bollen ska. Bollen ska. Testa igen. Så att du gör det här. Du kollar ju på motståndaren. Motståndaren är beredd. Men sen ögonen. Där. Lyft. Det blir så mycket enklare. Då kommer inte huvudet gunga, kroppen gunga ut. Och du är stilla, tittar upp. Lägger upp den. Testa. Mycket bra. Snyggt. Och det här är ju någonting som du måste programmera in. Om vi har stått i flera år och stått och gjort en grej så. Och nu måste vi, okej, nu programmerar vi om det här och lägger upp blicken först. Allt rubbas ju lite då. Ja, precis. Då blir det, i början blir det ju tokigt. Men sen träna, träna, träna. Se om jag kan göra det här. Mm. Jag vet inte hur min serve ser ut, men Peter kommer kanske få in det här på. Så att jag ställer upp mig. Där. Där kommer huvudet. Där kommer den. Ja. Så att om vi nu kan kombinera det som vi har gjort. Det var ju den. Det var ju kaströrelsen. Att få eleverna att kunna kasta den. Och sen träna på som du gjorde. Upp med blicken. Boom. Kan du träffa din egen racket. Men att göra den med trixet, med knepet, att blicken är uppe, blicken är inte där nere utan blicken är på basketbollkorgen. Sätter du den där så sätter du den kanske där också. Och sen kunna sätta ihop de här två övningarna. Så du vet ju att den här ska du kasta iväg och den här ska ju upp så. Så att träna på att kunna få träff på den andra bollen. Lite Star Wars. Och blicken upp. Och kasta. Bra. Och inte låta den där bollen falla ner. Nej,
inte låta bollen falla ner, utan det ska vara pang när den är där uppe. Nu, kör. Den kan ju falla lite grann, men inte mycket. Där. Perfekt, den fick vi. Mitt i prick. Snyggt. Snyggt. Så att kunna stå och göra såna här saker först. Och sen försöka sätta ihop det mer och mer. Och en del, det här är ju kanske det svåraste i tennis. Vad har man för grepp när man servar? Men precis, så att du har lärt dig vad vi kallar stekpannegreppet. Och då blir det ju inte bättre än någonting sånt här. Det är ju ingenting atletiskt. Aldrig mer kraften liksom. Nej. Men kan vi lära eleverna att vrida över lite grann mer åt det hållet? Kontinentalgrepp är ju supersvårt. Men att åt det hållet, någon millimeter i taget. Ja. Så får du serva igen. Okay. Så att du har kontinentalgreppet, ställer in fötterna rätt. Bra. Är du nöjd med det? En del gillar att ha den foten pekande lite grann mer framåt. Ja. Så den här foten är ju stilla. Och det är den här foten som du siktar med. Det här är ju rodret i segelbåten. Så om du flyttar över den lite så, så har du vänstersidan i servrutan. Och om du flyttar tillbaka den där du var, så är du mer mot mitten. Så där ställer du in siktet. Ja. Bra timing. Du är där. Du får se till att du får ren träff. Och kör. Snyggt. Där ja. Där sitter den. Bra. Och du känner ju vad som händer. Du jobbar ju med kastet, med racketen och uppkastet där. Vi ska köra volleyträning. Och se till att Nils inte har någon chans att svinga stort. För när man spelar volley, korta stötar. Så det är en enkel övning. Jag tror att jag står säker här, Nils. Vad tror du? Så att du lägger bollarna där borta. Och du spelar bara forehandvolley. Två. Kasta. Boom. Bra. Och du känner ju direkt, du har ingen tid att svinga bak eller fram, utan det är kort. Förbered dig för nästa. Vi kör igen. Du får ta, efter första bollen, ta ett steg in och sen är du kvar och så tryck. Så att du hamnar rätt med vänsterdojan. Är du med? Kliv in, stå kvar, kör. En till. Bra. Snyggt. Hur kändes det? Bra. Boom. Och det här funkar ju naturligtvis på backhand-sidan, så vi kör backhand. Jag sa fem bollar, nu är det sex. Men fem räcker. Och nu spelar du bollen bort från din tränare. Där. Där. Snyggt. Bra. Så att det gäller att ge motstånd eller eleven rytm, så att det inte går för fort men inte för långsamt heller. Så fort du har spelat ditt slag så kastar jag nästa. Där. Kör. Bra. Snyggt. Du får aldrig tillåtelse, kom, stå kvar, håll i racketen. Du har aldrig tillåtelse att låta rackethuvudet, lämna den handen, fladdra iväg där. Nej. Utan du får trycka på knytnäven där, och så vidare. Snyggt, bra. En japansk övning, igen, som har med snabbheten i ögonen, att du ska läsa motståndarens boll som kommer därifrån. Så om du ställer upp dig som en singelspelare, så fort du vet vad det är för boll som kommer, så ropar du det slaget. Four för forehand eller back för backhand. Ja, är du med? Och sen så slår du slaget som vanligt. Men att du ser vad det är för boll som kommer, så att du tränar på att förbereda dig. Så högt och tydligt, så fort du ser vad det är för slag, så säger du det. Är du med? Och ropa högre.
och ropa. Bra. Och stopp. Så många spelare tror ju att snabbheten är i fötterna. Det är det ju naturligtvis. Men snabbheten är i ögonen. Du måste se vad det är som kommer. Så att du håller igång fötterna, men ögonen, ja, det är en forehand. Och när du ropar forehand, att du slänger ut och förbereder att det här ska ske innan bollen studsar. For, eller att det blir back. Nu vill jag att du gör nästa steg på den här. Det här har du klarat av galant. På andra sidan så har du den gula planhalvan och den röda planhalvan. Innan du slår till bollen, säg vilken färg du siktar på. Så nu är den andra delen här. Vi planerar slaget. Jag ställer mig i mitten. Högre. Igen. Gult och rött. Bra. Så att det första du gjorde, det var att du läste vad det var för boll som kommer. Och det nästa steg var att du planerade ditt slag. Och det är ju det här som händer i huvudet på tävlingsspelarna. Det är här de fokuserar på. Läs, planera och så vidare. Så nu vill jag att tredje fasen här. Säg vilket slag du ska använda. Får till exempel. Och sen så säger du vilken färg du siktar på. Och igen. Och igen. Så kommandorna kan ju vara till exempel back, gul, får, röd och så vidare. Bra, ropa högre. Japp. Får, röd, bra. Får, röd igen, den nu då. Gul. Kör. Mycket bra. Snyggt. Härligt. Tack för att ni kollade. Och vi ser fram emot nästa möte. Och det sker 12, tror jag. Vecka 12. Under UCF-veckan. Information om det kommer. Stort tack för att ni kollade.